Hej på er och välkommen till en ny video av Gör dig själv instruktioner. Jag ska visa er idag hur man gör en rätt så häftig frisör själv. Antingen kan man det på sina dockor eller i sitt eget hår. Väldigt enkelt, det som behövs är ett rosent band. Om man inte har det, någon annan slags av garn helt enkelt. Som passar bra till ens kläder eller någonting. Precis det ni hittar på helt enkelt. Jag gör det hela med rosettband. Beroende på hur långt ens hår är kan man göra det i hela håret. Eller om man har lite kortare hår så kan man kanske med fördel använda en liten mindre hårslinga. Man tar alltså en hårslinga och knyter runt rosettbandet i mitten. Bandet borde vara längre än hårslingan, kanske dubbelt så långt faktiskt. Direkt vid början av håret knyter jag ihop dem. De här två banden tar jag nu som en hårslinga, sen delar jag på själva hårslingan. Och med de tre här ska jag fläta. Och jag ser till att fina sidan av rosettbandet alltid syns, alltså kommer alltid uppåt. Om man gör det själv på sig själv så är det såklart med fördel framför en spegel. Så när jag kommit fram till slutet så kan jag helt enkelt linda runt själva bandet runt hårslingan en gång. För att sen kunna sätta en knut här i de här två bänderna. Viktigt är att man verkligen har lindat runt dem en gång. Och nu kan man helt enkelt sätta en fin rosett här. Så, rosetten blev rätt så stor nu. Man kan såklart göra den lite mindre och klippa bort resten. Och sen kan man kanske sätta fast det hela här på sidan med en klämma. Så att det inte hänger framför ansiktet. Men jag tycker verkligen att det är riktigt fint. När man fäster slingan här nu, precis så här, så skulle det hela kunna se ut. Det är den här slingan gjorde jag förresten i spelet med mig Leksakskanalen. Och det här, alltså min frisyr, jag gillar det verkligen när håret är öppet här och sen har man helt enkelt den här slingan fastat här. Rätt så enkelt, om ni övar lite så kommer ni få till det i alla fall. Annars kan man såklart hjälpa varandra med vänner och så vidare, eller med föräldrarna även. Och så har man en verkligen fin sommarfrisyr. Eller även under vintern om man har ett band som är lite mer vinterlig. Skriv jättegärna i kommentarerna vad ni tycker om min frisyr här. Om ni skulle göra den på ert huvud. Vilket band ni skulle använda. Rosettband eller någonting annat. Ja, berätta jättegärna för mig vad ni helt enkelt tycker. Och jag blir såklart glad av en tumme upp. Titta ni på våra andra videos, prenumerera på vår kanal och så ses vi nästa gång igen. Hej då!